glatt god morgon i kör. God morgon, kom du en sent i natt. God morgon, förlåt att vi stör. Innan vi går ut i dagens jobb och spring och skubb, sjunger vi en liten sång i våran frukostklubb. God morgon, eden ska bära fram en hälsning. God morgon till dig. Ja, god morgon kära lyssnare och tittare. Välkomna till Frukostklubben. Välkommen Stefan. Hur mår Tackar. du? Det är helt kaffe kan man säga. Mår kaffe. Ja, det är bra. Du har tagit din påtår? Ja, och titta vad morgonpigg hon är. Ja, är det Jenny? God morgon Jenny. Och Rebecka, god morgon Rebecka. Välkommen. Ja, god morgon. Ja, ni är uppe med tuppen förstår jag om ni bor i Sverige. Så ja, det är nästan så att de väcker tuppen. Ja, det är väl fortfarande mörkt klockan 6 på morgonen, är inte det? Mm. Ja. Okej, men här är det ljust i Thailand. Jo, igår hade vi ju ett ämne som handlade om det här spanska modeföretaget Balenciaga. Jag tänkte fortsätta på det temat lite för att det handlar ju om utnyttjande av barn och pedofili och så vidare. Och det här har ju nu blivit väldigt omskrivet på internet ute i verkliga världen. Inte Sverige kanske, där tänker man inte på sådana saker. Men Alex Jones här har ju också uttalat sig om Balenciaga och jag tänkte börja med en video från Infowars och Alex Jones. Ska vi se var jag har den någonstans. Ja, den ligger ju där ute på min hårddisk. Ska vi se. Videofile och får jag ta på mig glasögonen här så jag inte får tag i fel. Det är väldigt många morgonpigga här kan jag säga. Ja, vad roligt. Alex Jones kommer här. Our story starts as most of these investigations do. Just regular people on the internet, namely Twitter and Instagram, noticed that Balenciaga, ahead of a Paris fashion show last week, posted images from a new photo shoot with what appeared to be depressed, drugged out children holding bondage teddy and panda bears. Panda bears and panda eyes, again, are a code word for people that have been seriously tortured in dungeons. Look it up for yourself. And in part of the same shoot, they showed a purse on the desk, and under the purse were court filings, Ashcroft versus the Free Speech Coalition. And in that case, the Supreme Court ruled that you could produce synthetic child porn, that as long as actual children weren't raped, you could, under the First Amendment, depict children being raped, tortured, and even murdered. So as internet sleuths began to go to their official website of Balenciaga, they found even more. That's when the fashion designing company pulled thousands of images off of their website and issued an apology, claiming the whole thing was an innocent mistake. But it was too late for the international fashion conglomerate. Before they were able to scrub the images, the public had already downloaded them all and are now going through them one by one and are finding things even worse than what we saw in the Panda shoot or the promotion of the legalization of synthetic pedophilia. What we are witnessing is an open rollout of the internal operations of this globalist cult that operates in the currency of children. And this is their coming out, their externalization of the hierarchy. In the types of ancient black magic they are practicing that go back to Egypt and even before, it is critical to not just conduct your rituals in private or secret,
But as you build towards your societal takeover, you then must have a moment of emergence or revolution where you force the, quote, transformation of humanity by shocking humanity using what is nothing but ancient forms of trauma-based mind control. They must break our will. They must break our spirit. They must train us to accept the most horrible, barbaristic things like sex with children, their torture, and even murder. Because if we will put up with our young being attacked, if we will put up with the system coming directly after our children, then they know they've won. They are openly working in concert to condition the public not to value human life. They are purposely making the world ugly. They are purposely trying to depress us and isolate us for total control. In 2007, Tony Podesta, brother of John Podesta, celebrated his, quote, radical deviant art in a full spread in the Washington Post and publicized many of the images of children being tortured and sexually abused in one of the nation's largest newspapers. The same reason the fashion industry is now celebrating these very same images. They're letting you know that they are the cult, they are the ruling party, they are predators, and they are in control. All of this is designed to engage in complete dominance or physical, psychological, and spiritual assault on the body. The shots, the transgenderism, the mutilation, the abortion, the infanticide, the forced euthanasia, all of it is this death cult planting its flag of victory on us and saying we control the future. This is the transhumanist revolution against every man, woman, and child on this planet. What can we do about it? We can understand the psychological warfare. We can understand the history of trauma-based mind control. We can educate others, and we can withdraw all our support from Hollywood, big tech, and a system that is trying to force this down our throats. So if you want to stop these people, learn how they operate. Learn why they fear you. Learn why they're trying to break your will. And don't blacken your heart and just become desensitized to all this evil. Let it hit your heart. Let it hurt your heart. And let it energize you to cry out to God and to become more empathetic and more loving. And then God will lead, God, and direct you with the Holy Spirit in ways you've never known to be able to expose peacefully and lovingly these corrupt devils and bring them to justice so that our children will no longer be molested, attacked, tortured, and even killed by this cult. I'm Alex Jones. I want to thank you all for your support. I want to say great job to everybody on the internet spreading the truth, because the awakening is accelerating and exploding, and we are on the march. The satanic empire is on the run. Now share this critical emergency Thanksgiving report. Oj, så ja. Så. Ja, även om det gör ont så ska man inte blunda för det här, för att det är viktigt, tycker jag, att ta reda på vad de här jävlarna håller på med och vad som händer. Det var någon tittare igår som skrev en kommentar: varför tar du upp såna här ämnen? Hon tyckte väl att det var obehagligt, skulle jag tro. Ja, det är obehagligt. Ja, men det kanske beror på att våran media som vi betalar för gör ju inte det. De borde ta upp det i största grad, tycker man. Jo, men vår media styrs ju av satanister och pedofiler, de högst upp på toppen. Inte nu alla journalister, menar jag, men ledarna. Och de vill absolut inte att det här ska komma fram. Så att det här ska sopas under mattan och gömmas undan. Och något som är ännu sjukare, det är säkert jäkligt mycket pengar i sammanhanget. Oj. Barnhandel har ju tagit över narkotikahandeln när det gäller inkomster. Så är det. Och där har du med nästa grej. Det är inga direkt straff för att smuggla människor och sådär för det här ändamålet. Nej, inte under Biden-regeringen. Där är det öppna gränser. Ja, jag ska säga god morgon till Olle, Per-Ola och Thomas och Håkan. Jag är ledsen att ta upp såna här vidriga saker, men som sagt,
det ligger i mitt samvete. Jag kan inte veta om det här och sen bara hålla käft. Utan jag är tvungen att föra det vidare. Och det ber ju, alla de videos jag har sett, de ber ju att avslutas ju ofta med att sprida det här vidare till dina vänner och bekanta för att få upp ögonen på folk helt enkelt. Många tror ju inte att våra ledare kan vara så här onda. Men vi vet ju, jag menar, vi har ju pratat om psykopater. De har ingen samvete. Nej. De går över lik efter pengar helt enkelt. De kan till och med döda sin egen mormor för att tjäna på pengar på det. Så att, vad betyder några småbarn för dem? Ingenting. Nej. Det är bara förbrukningsvara för de här jävlarna. Ja, jag har ju mera, ska vi se. Det var Alex Jones. Ska vi ta en annan video? Ska vi se vad det blir. Ja, Trump och Netflix heter den här videon. Donald Trump hade ju som ett mål att bekämpa barnsexhandel. Ja, han satte väl dit 11 000 pedofiler och det var väl ända upp i domar och grejer som åkte där på den. Ja då. Så det ska han verkligen ha kredit för, som det heter. Men här kör jag igång en ny video. Trump advises to cancel Netflix due to pedophiles by Michael Baxter, April 26, 2022 of Real Raw News. President Donald J. Trump on Monday urged friends, family, and advisors to immediately cancel their Netflix subscriptions after hearing a pretty damn believable story linking the streaming giant CEO Reed Hastings to an alleged string of child sex crimes, a Mar-a-Lago source told Real Raw News. He was adamant about it. He told at least 7 people, including me, and I don't even sub to it, to get rid of Netflix. As far as I know, President Trump heard about Hastings from only one person, but someone he trusts. I can't say with certainty if it's legit or innuendo, but knowing what we know about Hollywood, well, Trump was fired up, our source said. Trump, our source added, did not name his source, but mentioned a few stories he'd heard about Hastings' illicit activities. Although Hastings started adulthood on the straight and narrow, he joined the U.S. Marine Corps but flunked out of boot camp. At some point, he was seduced by the dark side. Hollywood's corruptive influence and, with adrenochrome-infused blood, embraced the sick, sadistic world of child molestation. As the story went, Hastings abused his authority as Netflix CEO to groom young male actors for a life of child slavery. He hosted parties for aspiring child stars at which children were subjected to hypnosis and given mushroom tea and opiates to alter their perception of reality. The kids, intrinsically vulnerable and impressionable, owing to their ages, had no clue Hastings was brainwashing them. Some circles refer to this as being MKUltra. MKUltra was the code name of an illegal human experimentation program designed and undertaken by the U.S. Central Intelligence Agency. MKUltra used many methods to manipulate its subjects' mental states and brain functions, such as the covert administration of high doses of psychoactive drugs, especially LSD and other chemicals, electric shocks, hypnosis, sensory deprivation, isolation, and verbal and sexual abuse. Many of Disney's child prodigies, including Britney Spears and Amanda Bynes, fell victim to MKUltra and as a result suffered psychological and physiological breakdowns later in life with few memories of the torture. Hastings appears to have taken a page from the Disney playbook. The parents of these child phenoms are so desperate for their kids to break into the industry, they got no issue leaving 8, 9, and 10-year-olds in the hands of perfect strangers just so their kids can get a shot at stardom, our source said.
President Trump said this guy Hastings surreptitiously fed kids drugs and alcohol and taught them it was okay to touch his private parts. Trump told me directly that anyone paying for Netflix is inadvertently supporting pedophilia. Furthermore, Hastings is also an enthusiastic supporter of NAMBLA, the North American Man-Boy Love Association, a demented group that endorses and seeks to decriminalize carnal relations between adult men and especially young children. Hastings is apparently a card-carrying member, adrenochrome junkie, and sexual predator, using power and money to manipulate the innocent, our source said. Real Raw News will follow up on this and is publishing this piece only because President Donald J. Trump's intel is typically infallible. Ja. Ja, fy fan. Usch. Man blir inte så uppmuntrad. Nej, man sätter kaffet i vrångstrupen kanske. Mm. Ja. Så vi såg ju bilder här på slutet på en annan pedofil, Justin Trudeau. Det är också en sjuk jävel i Kanada. Mm. Så att, nej, det är ett bra jobb som Donald Trump har gjort här, och den här kanalen Netflix och den här Hastings, ja, en riktig vidrig man alltså. Så att han säger det, titta inte på Netflix för då stödjer man den här pedofilen som är ledare för Netflix helt enkelt. Så att, ja. Nej, men alltså där jag inte kan begripa riktigt, det är ju att Trump gjorde ju många såna här grejer. Och jag fattar inte att hur de kan, alltså hur media inte kan ha lyft upp honom, för att de får ju inte. Nej, de är ju bakbundna. Jo, men ändå liksom jag tycker det är konstigt för att alltså, ja, nej, jag får inte ihop det hur människor, alltså vanliga människor borde ju ha gått ut och protesterat när de ser vad han gör. De som liksom bor i närheten. De fattar ju inte, de vet ju ingenting om det här, för media skriver ju inte om det. Den journalist på Aftonbladet eller Expressen eller DN som skulle skriva om såna här saker, han skulle ju få kicken. Ja. Så jag menar, de får ju sparken. De får ju hålla sig till mera oskyldiga ämnen helt enkelt. KG Svedling, god morgon. Det är inga roliga saker vi pratar om, men ändå välkommen till Frukostklubben. Så att jag har ytterligare en video som tar upp det här ämnet. Så att ska se vad den heter. Nu har vi kört med Trump och får jag ta på mig mina glasögon igen. Trump och Netflix. Ja, här. Gays Against Groomers. Det här är en kvinna som har startat en förening. Hon är ju själv gay då, eller homosexuell, men hon hatar ju det här drag queen story time och så vidare. Så hon är ju helt på barnens sida. Här kommer hon. Let's see what's in the news today. Head of Drag Queen Story Hour organization arrested for CP. Nu händer någonting igen som hände igår, ska vi se. Det kan vara för att då har de andra kvar där nere. Jag ska se om jag kan få tag i den som jag har textat. Är det den här kanske? See what's in the news today. Head of
of Drag Queen Story Hour organization arrested for CP. Shocking. Nej, det var inte den heller. Nej, då får jag ta en annan om George Soros helt enkelt. För att den här... Ja. Du har inte stängt ner de andra där nere. De är kvar. Det kan bero på det, att det är för många öppnade. Jaha, okej. Så kan vi se. Nej, vi tar bort remove. Ja, just det. Och om jag tar den där, remove, okej. Och den... Nu då ska vi se om det funkar. Ja, nu ska vi se. Unfortunate reality of these situations, and this is why we're so vocal against them. These predators are... Nej. Det gick inte. Ja, nej, men då får jag ta den här med Soros. Jo, för det här NAMBLA är ju en sjuk organisation i USA. North American Man Boy Love Association, som alltså är en förening för pedofiler som vill legalisera kontakter mellan vuxna män och småpojkar. Och George Soros är medlem i och stödjer denna organisation med pengar. Så att det är en riktigt sjuk jävel. Ska vi se Soros, vad har honom då? Där. George Soros, described by the mainstream media as investor and philanthropist. His net worth? $25 billion. Textningen försvann. Soros was born in Hungary. After World War II, he moved to England and then on to the US, where he made a fortune with his hedge funds and his merciless ways to manipulate the financial market, using crises to further increase his own wealth and expand his power. He prides himself in taking no responsibility for his actions and the destruction he caused to literally millions of people. I quote, "I am here to make money. I cannot and do not look at the social consequences of what I do." Soros strikes me for his choice of funding. For example, NAMBLA, the North American Man-Boy Love Association. Their goal and their slogan, sex before 8, before it's too late. This is their mascot. Why does this great benefactor support a pedophile club such as NAMBLA? Then there's Antifa, the anti-fascist movement. When we look at their actions, we see nothing but violence. They show great resemblance with fascism, which is rather strange for an anti-fascist movement. Even one of their flags is weird in that sense. Why would anyone finance such a thing? The same goes for Black Lives Matter. Why sponsor a movement that pretends to be left-wing but shows nothing but riots and violence in practice? Do you want to know what we're dealing with here? Then follow me to part 3. Ja, jag får be om ursäkt. Jag var så stressad. Jag höll på hela morgonen och texta och så vidare. Och sen sparar man ju ursprungsfilet, så blandar man ihop det med den som man har redigerat och så får man fram den här utan text och så vidare. Så att nästa gång får jag ha bättre koll på och kolla upp videorna, att de stämmer innan jag kör igång. Jag hade inte tid riktigt idag att göra det. Så händer det ibland när man är stressad. Det är inte bra att vara stressad. Man gör misstag helt enkelt. Ja, tiden räcker inte riktigt till eller? Nej, jag höll ju på att redigera in i sista minuten här. Det var därför jag var så sent. Jag kom ju, vad var det, 1 minut kvar så dök jag upp, tror jag. Ja. Jag tycker vi ska rösta om att förlänga dygnen med till det dubbla, 48 timmar per dygn istället. Ja, absolut. Ja, nej men det var väl vad jag hade att bjuda på idag. Jag ska se till nu att nästa gång att de här filerna som jag försökte visa
kommer med textat innehåll så att alla förstår vad det är frågan om. Men jag hoppas att en del av er kunde i alla fall förstå det här med den här George Soros. Det är en riktigt ful fisk. Så jag säger väl god morgon och tack för frukost. Tack själv. Och tack alla hej då.